Då ska vi ta oss an den del av den grundlagsreglerade demokratin som handlar om demokratins innehåll och demokratins värden, skulle man kunna säga. Vi har ju pratat om att demokrati vilar på två ben, det vill säga ett ben som har att göra med demokrati som metod för att fatta beslut och det andra benet som handlar då om innehållet i demokratin, vad som krävs mer av en stat för att den ska kunna kallas demokratisk än bara att besluten fattas på ett visst bestämt sätt. Och jag ska i den här delen av lektionen prata om följande. Mänskliga fri- och rättigheter blir en väldigt stor del och viktig del i den här lektionsserien. Vi ska titta lite på fri åsiktsbildning som ju återfinns i första kapitlet, första paragrafen, den så kallade portalparagrafen in i regeringsformen. Och den fria åsiktsbildningen ska vi se, den garanteras genom de så kallade opinionsfriheterna. Och de här opinionsfriheterna, det är yttrandefrihet, och det gäller för varje medborgare och det gäller för massmedier på lite olika sätt. Det gäller informationsfrihet och det gäller mötesfrihet, demonstrationsfrihet, föreningsfrihet, religionsfrihet. Vi ska också prata om att mänskliga fri- och rättigheter handlar om kroppslig integritet, det vill säga skydd för den kroppsliga integriteten. Och jag kommer ta exempel på vad som avses med det. Och vi ska också prata om den så kallade rörelsefriheten, vad det innebär. En annan väldigt central del utav en demokratisk stats innehåll eller värden och funktioner för att det ska kunna anses vara en demokratisk stat är den så kallade rättssäkerheten, och det ska vi då också prata om. Och så ska vi prata om hur makten kan utsättas för granskning i en demokrati och på vilket sätt detta spelar in i att en stat just är demokratisk och vad alternativet hade varit om man inte hade haft någon form av granskning utav makten. Och vi ska koppla ihop de här sakerna och visa på något sätt att det kanske är, återigen, demokrati är ett komplext begrepp och det finns inte en entydig definition, men vi ska i alla fall fundera lite kring det här med att det kanske är så att de här hänger ihop och inte kan fungera utan varandra, att de är på något sätt beroende utav varandra. Ja, det blir innehållet i den delen utav lektionsserien om demokrati, den grundlagsreglerade demokratin som då handlar om dess innehåll och målsättningar.